Hallå, hallå, gott folk, fredag igen. Och den här fredagen så har vi den här röda smällkaramellen här bredvid mig. Och det är ingenting mindre än en Ford Thunderbird, 1962 års modell. Väldigt vacker bil, gott folk. Det här är ju då alltså en uppföljare till när man då 1955 började göra Thunderbirden. När den kommer första gången. Och då är det ju de här tvåsitsiga Roadsters som vi har för några veckor sedan gjort en 57a utav för att visa upp lite grann hur det ser ut. När man sen då från 58 då blev det så kallade Square Bird. Och det innebär att den började få ett baksäte också så man kunde sitta fler i den. Man förlängde ut bilen. Och så är det även i det här fallet. Dock där när man kliver in sen på 60-talet, 61 och framåt här då, som den här tillhör i generation. Då blir det lite annorlunda. Man drar ihop den lite, det blir lite smäckrare linjer. Bilen blir inte lika stor längre som den var 58, 59, 60. Och då blir det det här utseendet. En väldigt, väldigt vacker bil. Och ni ser, gott folk, att den har lite sportigt utseende. Och det är för att det är en Sport Roadster Edition dessutom. Så att det här är alltså en limiterad bil. Gjord i cirka 1427 exemplar. Väldigt, väldigt speciell. Och det är flera olika saker som faktiskt utmärker bilen och gör att den då är en Sport Roadster. Man gjorde inte jättemånga sådana, som sagt. De är väldigt special och de ser extremt sportiga och snabba ut. Och de är snabba också, så är det. Vi ska börja med faktiskt direkt nu och gå in lite grann på detaljerna. När vi ändå är här vid bakpartiet så ska vi gå in och visa er hela baken. För det här är ett vackert, vackert formspråk åt folk. Det är läckra linjer på bilen. Jag kan börja med att visa er här. Ni ser det här jättesnygga kromade, inkromade. Det ska ju se ut som rockets då, afterburners från rymdraketer och så vidare. Flygplansjet, utblås och etc. etc. Väldigt vacker. Och här har man ju också logotypen då, åskfågeln, Thunderbird. Det här är ju alltså deras starka logotyp. Snygg. Och sen ser ni som sagt, och det är coola med de här, eller det är jättesnygga med de här bakljusen. Jag ska gå och trycka på bromspedalen, ska ni få se, gott folk. För det är läckert, ett snyggt rött sken här på dem. Ni ser där, väldigt snyggt. Väldigt tydligt, klart rött sken. Läckert. Man kan ju inte låta bli att visa alla aspekterna, i alla fall de vi kommer ihåg att visa upp. Det finns ju så mycket finesser och aspekter på varenda bil som vi kör fredagsfilmen om. Men man fastnar ju för några och man försöker få med så många som möjligt. Här är en annan som jag också vill highlighta, och det är den här snygga fenan. Och det här är, observera gott folk, om man tittar bort mot framskärmen så ser ni att jag kan visa här bortifrån. Den börjar alltså hela vägen härifrån. Så kommer då hela den här rostfrialisten hela vägen. Så fenan, vingen har redan börjat bygga här. Och så kommer den bakåt. Och så har man handtag här, har man ju så att man håller in när man öppnar dörren. Tryck på knappen och så drar man. Och sen fortsätter den. Och här börjar den då bygga lite större. Så att här händer det rätt mycket på slutet. Så blir det den här snygga vingen. Så 61-62, då har vi lite grann det här utseendet då. Så den blir ju rätt unik på det sättet. Väldigt, väldigt cool. Man är kvar lite grann med ena foten bakåt i 50-talet. Och det här med lite vingar och grejer. Snyggt också här, de här emblemen. Eller utsmyckningarna ska vi väl kalla det. Karaktäristiskt. Och här kommer vi in då, hjulhusen. Här har vi då wire wheels, och det är alltså en utav grejerna som utmärker då en Sport Roadster. Det är att det är ekerfälgar. Alla Sport Roadsters har ekerfälgar, och då har de också följdlagtligen inte fender skirts. För att andra Thunderbirds kan man ju ha då fender skirts. Det är en smaksak, men på de här bilarna så såldes de utan fender skirts. Och det hade att göra med att ekerhjulen byggde så att det tog i. Så du kunde inte ha fender skirts på Sport Roadster med ekerfälgarna på. En annan grej, eller annan grej, men ni ska få se här. Jag öppnar dörren. Så ska vi visa lite tydligt. Det här är alltså också en annan grej som du får med på Sport Roadster Kit. Det här är tonneau covers, heter de här. Det är alltså en plast- eller glasfiberkonstruktion som du då har med förlängning. Det blir som nästan förlängda nackstöd, om vi ser här. Så att man har alltså en förlängning på sätet. Så att sätet skålar i. Och så har man alltså en förlängning där. Och då ser ni också när jag fäller fram sätet. Så ser ni att där bak har vi då baksätet. Precis som vanligt. Så tar man bort det här. Hela kittet och Roadster Kit tonneau covers. Då får man då en traditionell Thunderbird med baksäte. Och så kan man åka flera stycken helt plötsligt igen. Men väldigt coolt, väldigt sportigt. Och det här uppskattades ju av många. Och det gör det än idag. Väldigt, väldigt frän grej. Det är en av sakerna. Sen har man också, jag ska visa där borta, ser ni det. Det är ett handtag, så att när man som passagerare fram sitter så har man ett handtag på Sport Roadster Kit. Exakt, den här är riktigt, riktigt, det är en cool grej, det är en liten detalj men det är en väldigt cool grej. Och i mitten på tonneau cover så har ni också ett emblem som också indikerar på att det är ett Sport Roadster Kit.
Väldigt, väldigt snyggt. Och när vi ändå är på inredning och gott folk så kör vi på lite grann här tycker jag. Väldigt, väldigt snygg inredning. Nummer 55 på trim. Det är alltså red. Och sen har man då hela bilens kulör. Den är då Rangoon Red. Det, och de flesta Sport Roadsters var Rangoon Red, just den färgsättningen. Snygga runda instrument. Och det här är det som gör de här bilarna rätt populära. Att det är väldigt snygga, sportiga instrument. Thunderbirden var ju såklart en sportbil generellt. Men det här är väldigt utåtstickande. De putar ut väldigt långt med kromade sarger. Sen har man en annan grej som är väldigt coolt också på just den här bilen. Det sitter ju ett system som kallas för Easy Entry. Eller kärt barn har många namn, men jag kallar det för Easy Entry. Och det har att göra med att när man har parken i, då kan man alltså skjuta ratten åt sidan sådär. Och det där är väldigt, väldigt ballt. Och ni ser vad gott om plats det blir här plötsligt när man ska sätta sig i. Sen när man då installerar sig, då drar man bara ratten tillbaka. Och när man drar igen växeln sen, då låser man då kolumnen så att det där inte går att göra längre. Då kan man inte dra undan ratten längre då. Utan det är bara när man i själva instegsmomentet eller när man ska kliva ut in ur bilen. Men det är coolt. Det där är väldigt, väldigt cool grej. Och det är inte många bilar som har det där generellt. Men här sitter det på Thunderbird. Cool bil. Nice, ni ser dörrsidan också. Väldigt lång dörr är det på de här, extremt lång dörr. Snyggt, röd och så det här räfflade lite aluminiumpartiet som är här. Så har vi elhissstyrningarna och sen har vi också convertible top-styrningen där. Och jag tänkte faktiskt att vi kan, jag tror vi kör cabben lite grann. Ska vi bara se hur det fungerar? För att många brukar säga det och fråga mig här på museet. Hur är det och hur funkar liksom cabben på just en Thunderbird? Och det är ju så olika på alla Thunderbirds. Men just på de här så är det på så vis. Vi ska se om vi får något kräm igen. Ska vi se. Startar upp bilen. Alltid bättre. Då har vi ordentligt med tower från batteriet. Vi ser om vi kan få han att cabba. Det är en process som alltid är lite, den är tysslig, den är beroende av väldigt många olika detaljer. Ni ser de här snurrgängorna, kabben ligger nerfälld. Många moment, det är många relär som ska stå till i rätt takt, i rätt sekvenser. Vi ska se hur långt, vi får se hur lång film vi har om vi kan köra den hela vägen. Ni ser där, det är rätt avancerat alltså, den fäller upp hela liksom kabben. När kabbställningen fälls upp, dras upp utav kabbkolvar, rätt så starka kabbkolvar, så börjar han veckla ut så flätten. Väldigt coolt det här. Jag är lika impad varje gång. Jag tycker det är så häftigt när det fungerar. När det lirar som det ska. Så ball nu. Hela vägen fram och så kommer den och så slutgiltigt och så slår den sen ner. Och så ska man ju lappa den då hela vägen också. Vi behöver inte köra längre än såg och folk. Men den ska den lappa då hela vägen ner mot kabbågen. Man spänner fast den. Egentligen som man brukar göra då. Och sen när hela processen sen sitter fast där. Då kommer luckan fällas ner tillbaka. Så att det ser ut som det gjorde när den var kabbad. Bara att suffletten sitter uppe helt. Cool grej. Riktigt cool grej. Vi går till fronten av bilen. Ska vi titta lite mer på linjerna och formspråket. Det är en väldigt snygg bil alltså. Här har man ju också texten och namnet Thunderbird utskrivet i skrivstil. Och här är också de här emblemen då för Sport Roadster har vi med där. Väldigt snygg front alltså. Den är, alla tycker olika på det här gott folk, men jag tycker personligen den är jäkligt läcker. Alltså tanken, eller det som jag ser designmässigt, som jag också fastnar för, det är just det här att man kommer, det blir som en pilspets va. Här möter man upp. Det börjar sluta ner samtidigt som kofångaren går upp. Och här blir det liksom en pilform som egentligen vill vidare i fartvinden. Det här, jag tycker det här är skitsnyggt. Det är väldigt smart, väldigt smakligt gjort faktiskt. Runda, diskreta ändå uttagna. Så man har ju liksom allt annat inkapslat egentligen utom själva strålkastarglasen och lite det här räfflade panelen som är runt det. Men i övrigt så har man liksom tajta ihop det väldigt runt omkring det. Och huven, väldigt snygg med luftintaget där. Väldigt sportigt generellt med det här RAM-intaget. Alltså att man släpper in luften. Coolt som fasiken alltså. Jag ska öppna huven så tittar vi lite närmare i maskinrummet också. Ska vi se. Vart vi har spaken. Där satt den. Ja, läckert. Så här är det. Ganska kompakt maskinrum. Men ändå lite plats faktiskt till godo. Det sitter alltså en 390 då. Så det här är en 390-maskin. De ligger på lite drygt 300 hästar, tror jag, 1962, rätt säker på. Så det är en raket. Den går jäkligt bra. 300 kusar, det svarar bra. Så länge det är rätt tunat och inställt, då skjuter det iväg ganska ordentligt. För att Thunderbirden är ju som sagt Fords sportmodell då. Så är det ju generellt då, med väldigt kraftiga motorer dessutom.
Cool bil på alla sätt. Vi har power brakes, power steering. Mycket utrustning generellt så. Det här med elhissan och det jag visade tidigare också. Elkappstyrningen, tunnel covers när det är sport roadster kit. Ballbil, väldigt, väldigt ovanlig åt folk. Den här är en av mina favoriter faktiskt nu för tiden. Jag tyckte den var skitsnygg när den kom. Det är som en röd, som jag sa i början av filmen, en röd smällkaramell sådär. Man märker dem, man ser dem när de kommer. Med det sagt gott folk så hoppas jag att ni får en supertrevlig helg. Sköt om er allihopa där ute i landet så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej!